Halmstad, Jörgen Persson, världsmästare 91 i Japan. Och för Söderhamn, Teng Yi, kinesen som var i VM-semifinal både 1985 och 87. Det var då han hade sin storhetstid i slutet av 80-talet. Nu 31 år gammal, en av fyra kineser i den svenska elitserien. Halmstad har hamnat i underläge. 0-3. Det här är en nyckelmatch. Ett prekärt läge för Jörgen, som inledningsvis är lite besvärad utav det. Lite nervös. Och Teng Yi för det första setet. Teng Yi, 31 år gammal nu. Alltjämt snabb. Handskakspelare. Som bäst, Kinas tredje bästa spelare på 80-talet. Jörgen får slita rejält för att ta poäng mot Teng Yi i det första setet. Och normalt har Jörgen ganska besvärligt mot Teng Yi, som leder ungefär 12-5 i matcher i karriären. Det första setet vinner Teng Yi 21-16. I det andra setet spelar Jörgen upp sig betydligt. Han håller bordet betydligt bättre. Bra backhandspel. Slår till ibland med backhanden också, som det är. Här poängen ger honom 9-8. Och 9-8 till Jörgen blir till setseger hela 21-10. Det blir ett tredje och avgörande set. Och det blir spännande. Vi kommer in vid ställningen 17 lika. Teng har en serv kvar i det servgamet. Bra spelat av Teng. Så träffar han nätet och förlorar poängen. Jörgen i ledning 18-17, som blir till ledning 19-18 för Jörgen som servar. Två poäng bara ifrån matchen. Teng pressar Jörgen långt ner på backhandsidan. Håller honom där. Jörgen går runt, men hans forehand går ut och det är 19 lika. Jörgen, två poäng ifrån matchen, och matchen måste han ha, annars på Söderhamn till seger. 19 lika blir 20 lika. Jörgen hade en matchboll, det räckte inte. Men skaffa sig en till när han hittar en liten lucka i kinesens ganska täta försvar. Matchboll nummer två för Jörgen Persson. Och chans för Halmstad att gå i fatt så småningom. Teng slår ut. Jörgen vinner 22-20 skiljeset. Och det här blir inledningen till en makalös vändning. 0-3 blir till seger. 6-3 för Halmstad i den första SM-finalen. Och till det bidrar Halmstads kinesen Wang Yanfeng. Och så han slår Teng Yi efter blixtrande slagdueller. Så här långt i SM-slutspelet har Teng Yi spelat 8 matcher men förlorat samtliga 8. Mot Waldner, Appelgren i semislutspelet. Och nu idag mot Jörgen och Wang. Och det där var sista bollen i matchen. Ulf Tickan Karlsson vinner 2 matcher också han ikväll, liksom Jörgen. Den sjätte matchen för Halmstad vann Thomas Norberg. 6-3 till Halmstad, retur Söderhamn, torsdag. Om SM-guldet i bordtennis mellan